Det här är berättelsen om hur den finländska författaren och konstnären Tove Jansson skapade ett troll som under 7 årtionden vuxit till en miljardaffär. Muminfenomenet har genererat tusentals arbetsplatser och barn och vuxna över hela världen har följt med tv-serierna. Böckerna säljer fortfarande i miljonupplagor. Men det allra första Mumintrollet, den så kallade ursnorken, ritades på ett spännpapper i ett utedass utanför Borgå i den sydfinländska skärgården. Det var ju enkelt konstruerat med brädor med springor emellan. Och så hade vår husbonde klätt över alla 4 väggarna med stadig kartong. Och Tove frågade om hon får illustrera den. Och alla familjemedlemmar fick delta. Så de tog med sig en massa pennor och annat till utedasset så man kunde dekorera den här spännpappen medan man satt där på toan. Spännpappet har nyligen restaurerats på Statens konstmuseum i Helsingfors. Här kan man följa familjen Janssons filosofiska och humoristiska resonemang om livet, konsten, friheten och kärleken. Då berättade hon att hennes bror, och det var då i det här fallet faktiskt Prolle, hade fört en diskussion om filosofi. Tove skrev ett citat ur Kant och jag skrev min lilla protest där under att det var inte så fiffigt sagt av Kant. Och att Tove då blev så arg så att hon ritade det fulaste djur hon kunde tänka sig och så skulle det vara den här ursnorken. Toves föräldrar var båda konstnärer, pappan skulptör och mamman illustratör. Barnen också blev så att säga, nästan fostrade in i en form av konstnärlighet. Men också tyckte jag var intressant att alla 3 barnen skriver. Och att, i och med att det var så präglat av bildkonst i familjen så kan man se kanske skrivandet som någon form av familjeuppror. Familjens yngsta barn Lasse skrev detektivromaner redan som 20-åring. Det var ett hemskt kreativt hem med alla avigsidor och fördelar ett sånt hem kan ha. Bland annat så var ju inkomsterna ganska osäkra och sporadiska. Hon illustrerade väldigt många olika tidningar, tidskrifter, bokomslag. Hon tog nog allt hon kunde få. Den lilla snorken följer med som Toves signaturfigur i hennes illustrationer för bland annat tidningen Garm. Men då Sovjetunionen anfaller Finland 1939 och fosterlandet hamnar i krig tappar Tove sin lust att måla. Ja, hon har beskrivit hur färgerna försvinner för henne under kriget. Hon talar ju också om att hon vill skapa något som en protest mot den tillvaro hon då befinner sig i. Alltså någonting annat än den liksom eländiga, gråa och förfärliga tillvaro som hon då upplevde under kriget med bombningarna och liksom hela förstörelsen och flyktingar och alltihop. Så att hon på något sätt hon lyfter in det här. Hon gestaltar det i sina tidiga böcker. Under dessa svåra år börjar Tove Jansson skriva på en saga där ett litet mumintroll letar efter sin pappa tillsammans med sin mamma. Boken ges ut efter kriget som ett litet häfte och får namnet Småtrollen och den stora översvämningen. Mumintrollet är fött. Tove börjar direkt skriva på sin följande Muminbok. Kometjakten kommer ut 1946.
Samtidigt börjar arbetet med den tredje boken, Trollkarlens hatt. Det märks i det sättet hon skriver de här 2 första böckerna på att det liksom är skrivet i någon slags ström. Sådär, att hon skriver på helt enkelt. Och det talar hon också om i sina anteckningar. Att hon skriver, den här kometjakten skriver hon liksom var hon än går. Hon är på Åland och då sitter hon och skriver på badklippor och hon är ute i skogen och plockar svamp och hon tar fram det och skriver. Och så det måste ha funnits liksom innan det så starkt att hon måste komma ut. År 1947 får Tove ett anbud av chefredaktören för den finländska tidningen Ny Tid. Tove Janssonin ystävä Aatos Virtanen halusi, kun Ny Tid-lehteen oli tilattamassa lasten nurkkaa, niin siihen haluttiin sarjakuva. Ja hän pyysi Tuvelta sarjakuvaa ja Tuve oli kiireinen ihminen siihen aikaan ja niin hän sitten keksi, että hän voisi hyödyntää jo ilmestynyttä kirjaa ja sen tarinaa tässä sarjakuvassa, niinpä hän päätti, että hän tekee Muumipeikko-sarjakuvan siitä. Men den vänsterinriktade tidningens läsare blir chockerade över att Muuminpappan läser Monarkistbladet. Kun ajattelee siis mikälainen lehti Ny Tid oli silloin kuitenkin, niin jos siinä joku näyttää rojalistilta tai muuta siihen maailman aikaan, niin se voi olla, että se on herättänyt joissakin aikuislukijoissa kenties hämmennystä. Ny Tid slutar publicera serien, men intresset för Mumintrollet har vaknat. Och år 1949 gör Mumintrollet sin debut på en teaterscen. Karaktärerna i Muminvärlden gör ett starkt intryck både på barn och vuxna. Under samma period vill Toves brittiska väninna som undervisar engelska i Helsingfors öva upp sin svenska. Som träning översätter hon Trollkarlens hatt till engelska och av en ren slump når denna översättning en brittisk förläggare. Hon lånar ofta ut sin ateljé, väldigt frikostig på det sättet tror jag. Och där folk kamperade och huserade lite grann så här på Muminvis. Och det var en engelsk konstnär som heter Kenneth Green som bodde där en sommar. Och när hon kom tillbaka så ville inte han flytta därifrån. Och så flyttade de ihop och de hade något kort förhållande. Så vitt jag vet så var det han som tog den här översättningen och introducerade den till det förlag där han själv hade kommit ut med någonting. Ernest Benn förlag. Och det var på den vägen så att säga, som den gavs ut. Det brittiska förlaget Ernest Benn ger ut Trollkarlens hatt under titeln Finn Family Moomin Troll. Också Muminboken Kometjakten ges ut på engelska och böckerna blir en framgång i det efterkrigstida England. Yes, so we're talking about the early 50s when the Moomin books really took off, especially in the UK. And at that time, we were still going through rationing. So we won the war, but we lost the peace. That was the cliche people would say, because we were still having, even bread was rationed. This was not an easy time for people. And I think people wanted a feeling of change, a feeling of the future, and a need, I think, for a fantasy, a need for escapism. What Tove did so well was tread that line of inventing a sort of, it is a sort of escape, but it acknowledges these difficulties. Then they're still there in the background of the stories. You never, you can enjoy the day, the warmth of the sun and a little adventure, but there's still this sense of menace. So that truthfulness that, life was hard, but you could still have fun. In almost every other children's book you read, the parents have to die, or you have to be sent away, because you're sick or there's a war. The parents are got rid of, and then the adventure starts. And what was amazing to me about the Moomin books was that all the family is on that adventure. And here was a family that was full of love and full of tolerance and full of excitement, and they went on amazing adventures. But they were always sort of back home in time for coffee and pancakes. Uppmuntrad av böckernas framgång fortsätter Tove med sin följande bok Muminpappans bravader.
och strax där påbörjar hon planera en bilderbok. Jag tror att det har att göra med också att hon arbetade med teater, att hon var intresserad av att göra någonting mera virtuellt, skulle man kunna säga idag, att hon ville arbeta med eller ville göra en bilderbok och skriver rätt mycket om detta. Hur gick det sen är ju som en bilderbok för barnet. Som även idag så anses den vara liksom på sitt sätt ganska revolutionerande, för den har då hål i sidorna. En tryckteknik som är väldigt jobbig idag, för du måste klippa ut vissa hål, men som gör det att man kunde se in på nästa sida. Apparently that's like a really pragmatic solution to how to make a gorgeous book, because each page is only 2 colours, but because you've got a glimpse of the next page you actually have 2 more colours on the next page. Grönt finns inte med. Liksom naturfärgen, det tycker jag är rätt så spännande. Den försvann, utan istället så har hon liksom kombinationer som gör att det nästan är en form av surrealistiska scenerier som naturen beskrivs i orange och lila. Even though it's such an extravagant, such a contemporary, such an innovative book to hold in your hand, but it's 50 years old now, but it feels so fresh. Tove Jansson sai 52 tammikuussa kirjeen Englannista. Ett engelskt syndikat som heter Associated Press kontaktar Tove och undrar om hon skulle vara intresserad av att utveckla en tecknad serie baserad på de här figurerna. Tämä hahmot oli sellaista, että sopisi erinomaisen hyvin myöskin aikuisille suuntautuneeseen, hienostuneempaan sanomalehtisarjakuvaan. Tämä kirjeenvaihto lähti hyvin rivakasti liikkeelle sitten Englannin kanssa, ja sitten se johti siihen, että Charles Sutton tuli knallin ja sateenvarjon kanssa Helsinkiin vapunaattona. Han tycker att Finland är helt fantastiskt, för alla bara är glada och festar och det är bara ballonger överallt. Och tillsammans pratar de då om det här att göra en tecknad serie. Den brittiska gentemannens besök leder till ett 7-årigt kontrakt, vilket för första gången innebär regelbundna inkomster för den finländska sagokreatören. Tove Jansson börjar nu utveckla sin serie tillsammans med Associated Newspapers och skolas i London i hur fortlöpande serier skrivs. You don't have to buy a paper every day to hear, necessarily to hear the news or to find out who won the football game last night. You might miss a day. But if you have a strip, especially a serialized strip, like the Moomin stories, you've got to come back every day to find out what happens. And that becomes addictive. The Americans knew this with their serialized strips, and the Evening News understood that as well. Därför satsar Associated Newspaper mycket på utvecklingen av strippen. Arbetet pågår i 2 år och Toves skapelser bearbetas in i minsta detalj. Siinä oli just tätä niin kuin käsikirjoituskoulutusta ja just tätä niin kuin sarjan rakentamiskoulutusta. Having done the earlier strips in the leftist newspaper, the magazine which had sort of little text boxes underneath, didn't use the full language of comics. They are comics of a sort, but comics really come alive when you remove this kind of libretto or subtitling text, and you can really enter into the panels, and you're there with the characters, and they speak in speech balloons, and they move and become truly animated in the full way that comics work. And that was a learning curve for her. But the first panel would hopefully situate and give you a grounding as to what was happening. The second panel would move the story forward, and the third panel would have to intrigue you to come back the next time. The idea was that every 3-panel strip would kind of add to the story and bring you back and make you, and addict you, make you hooked to the story. Tässä tavallaan tämä kehitysprosessi oli sillä tavalla hirveän jännä, kun ajatellaan ulkoisesti merkittävimpiä asioita myöhemmän tuon muumimaailman kannalta, oli siis se, että Charles Sutton keksi, että jollakin tavalla muumimaailman pitäisi olla erinäköinen kuin muut muumihahmot. Ja silloin hän ehdotti, että
Muumimammallahan voisi olla vaikkapa esiliina. No Tuvehan piirsi sitten esiliinan. Which is perhaps a little bit, in hindsight, a little bit sexist actually, because why should a mother always be wearing an apron? But that was the 50s, of course, and it does help us identify who she is in the comics. When the Evening News began promoting the strip, the fact it was coming, there was a lot of promotion. They did some very clever things, but the very first panel shows the rear end, has to be said, of Moomin, looking almost like the moon, in fact. And they planted this in the newspaper just as a kind of mystery. What is this? What is this mysterious creature? What is this going to be? Det slogs på ordentligt med när Mumintrollen skulle presenteras. Bland annat distributionsbilarna åkte runt med ett Mumintroll på taket. For Tove Jansson, I think she hadn't realized that her work was going to be read by so many people all over the world. And of course with the UK, when the world used to be a bit more pink than it used when Britain ruled the world, as it were, we had a lot more countries in the Commonwealth, and those countries also took the strip in their local papers. So it would turn up at all sorts of surprising places like Uganda or any other countries in Africa, for example. So she was being read by an enormous number of people every day, 6 days a week, 22 million people. I Norden så fanns det egentligen ingen annan som syndikerade sån här strippmaterial än Bulls på den tiden. Bulls hade ju då kontakter med den engelska pressen, egentligen med alla de stora koncernerna, och Associated var ju på den tiden mycket stort företag. Och vi kunde välja ur de features som deras tidningar publicerade, och där kom ju då Mumintrollet in som en frisk fläkt i den engelska tidningsvärlden. Samarbete mellan Bulls och Tove började då via serierna, och de tog ju sig an förstås när hon bad andra saker också. Så att olika problemsituationer så kunde hon ju gärna föra vidare till dem, och de hjälpte, och småningom blev det ett sådär mera konkret samarbete i form av att vara hennes agent. She might have thought it was going to be a relatively easy job. It's just, 3-4 panel little drawings every day and telling a little story 6 days a week for the Evening News. But actually, of course, it became it filled her life. It took over her life. And I think she was always hoping that she could perhaps balance this and do other work, do painting, do her other writing. But it was very challenging for her, very demanding. Tove ber nu sin bror Lars, det vill säga Lasse, om hjälp med skrivandet av manuskript medan hon själv fortsätter att teckna seriestrippen. Muminserierna signeras nu endast Jansson. The brother and sister together was a very good team, a very good dynamic there. He brought in new ideas, he brought in another voice, another editing, collaborative voice to help Tove develop the stories further. What's interesting about the strip, of course, also is that a lot of the time it taps into what's going on in Tove and Lars's real life. It's not surprisingly they're going to draw on what they're going through. I slutet av 50-talet kommer den första Muminboomen igång. Ilta-Sanomat är först ute med att publicera den engelska Muminserien i Finland. Vivica Bandler regisserar en ny Muminpjäs på Lilla Teatern i Helsingfors. Trollets popularitet sätter fart på den gryende affärsverksamheten. Så den här kommersialiseringen börjar helt klart under 50-talet med ganska kraftiga tag. I samband med seriestripparna så ville man redan göra kravatter och olika så kommersiella jippon runt att man lanserar serierna. Men sen också i Finland så det fanns en Muminhörna på Stockman. Och det var ett stort jippo, Stockman i Helsingfors och på NK i Stockholm. Och hon planerar olika sådana saker och skriver om det. Och de här, ganska tidigt så gjorde man små Muminfigurer i keramik som hennes mamma formgav. Och det kom handdukar, dockor, alla möjliga olika små saker. Hela det skedet när det börjar så att säga röra sig
mer affärsmässiga projekt runt Toves Muminböcker är ju liksom väldigt främmande för Tove, för hon hade ju tidigare haft kontrakt med förlag och där är det one-to-one, där är förlaget i kontakt direkt med författaren och det är på mycket mer personlig nivå. Om man ska se det ur företagsmässig och affärsmässig synpunkt så är det väl inte orättvist att säga att hon var något av en bohem. Och det gjorde ju att om en intresserad person kom till henne och sa nu vill vi gärna göra tredimensionella mumifigurer, ja då sa hon gärna att ja, jag gör det för all del. Och glömde kanske bort att veckan innan hade hon lämnat ett tillstånd som låg i konflikt med det som hon nu då ställde till förfogande. För det var ju ofta så att hon gärna gav alla sina bekanta tillstånd att göra trevliga saker. Men det funkar ju sen inte i det långa loppet. I början så tror jag att det var fantastiskt för Tove, för att det var ju en inkomstkälla för henne. Men hon blev också klart småningom liksom, betyngd av det här. Att det kändes ju också lite konstigt att andra människor började göra saker baserade på hennes skapelse. Ja, ser du, det ledde fram till att jag började tycka illa om mitt Mumintroll. Jag började nästan hata honom. Det blev för mycket. Och sen en gång, och det var då när jag hade träffat Tuutikki, alltså Tuulikki, du vet, Pietilä. Så på något sätt så fick hon mig att förstå att man måste ta det på ett annat sätt. Och då vände jag liksom hela burken upp och ner. Och istället för att skriva nostalgiskt om dessa underbara barndomssomrar och detta verandaliv och alla äventyr som den här figuren fick uppleva, så började jag skriva om honom att han hade svårigheter. Han var ensam och han hade svårigheter och han hade kommit in i en värld som han inte alls förstod. Alltså min kommersiella värld, inte sant? Ja. Med kontrakt och allt det där. Royals. Och då skrev jag Trollvinter. Alltså jag lät den här figuren komma in i ett vinterlandskap som han hatade och inte begrep. Och jobba igenom det hela vägen. Men tack vare denna figur, Tuutikki, som jag tecknade, så lyckades han komma fram till en lösning på det hela och var mycket, mycket stolt och sa till slut i boken att jag är det första Mumintroll som har varit med om en hel vinter. Du vet, det låg ju i det allihopa. Ja. Men han var den första. Ja. Och på det sättet kom jag igång igen med mitt Mumintroll. Du förstår? Tove har återfunnit sitt Mumintroll men har tröttnat på att teckna serien. När det 7-åriga kontraktet med Associated Newspapers närmar sig sitt slut meddelar Tove att hon inte vill förnya sitt kontrakt. Då kom syndikatet tillbaka och sa att har fröken läst den här så att säga the small print, the fine print i sitt kontrakt. Då står det att vi får fortsätta den här serien om ni vill sluta med någon annan. Då tänkte de om och det var faktiskt då Toves mamma Ham som kom med förslagen. Men hur skulle det vara om vi skulle hålla det inom familjen och Lasse skulle fortsätta? Eftersom han redan nu har så att säga hjälpt dig med manuserna. Så fick han då 3 månader på sig att öva sig att rita Mumintroll. Och skicka in några sådana här provstrippar till Associated Press. Och de tyckte, jo, det här duger, det här blir jättebra. Och vips, så blev det han som fick ta över det här. Mina minnen från min barndom är ju det att jag tittade över min pappas rygg när han
är böjd över skrivbord och teckna, för det där tuschande det krävde en ganska stadig hand. Så man fick ju inte puffa till armen eller någonting. Lars Jansson tecknar serien och Muminfenomenet fortsätter att växa. Konstnärssyskonen blir nu företagare och grundar tillsammans bolaget Moomin Characters för att driva internationell affärsverksamhet kring Muminfigurerna. Vare sig Tove eller Lasse eller någon i familjen kom ifrån någon slags sån här affärsmässig bakgrund egentligen där det skulle ha varit naturligt, så det var också lite främmande för dem. Men de var ju kloka och intelligenta människor, så de försökte ändå hålla tyglarna på bästa möjliga sätt över det som hände. Tove har nu tid att måla och bland annat en ny bilderbok kommer ut. I slutet på 50-talet premiärvisas Mumintrollet i ett nytt medium, television. Det var Augsburger Puppenkiste som gjorde med marionettdockor. Den är ju ganska rolig att titta på nu. Mumintrollen ser helt knassiga ut, men den är ett dokument av sin tid. Och sen är det jättetidig TV. På 60-talet satsar man stort på Mumintrollen i Sverige. Vivica Bandler regisserar ett kostymdrama för Sveriges Television med Gösta Ekman, Birgitta Ulfsson och Lasse Pöysti i huvudrollerna. Och där de tog av sig huvudena. Och det där blev en chock för svenskarna. Jag tror att väldigt många i Sverige, det delas i två läger. De som älskade Mumin efter det där och de som var livrädda. Alltså det fanns många barn som var livrädda för den tiden. Muminböckerna har också hittat sin väg till Japan, där det krigssårade folket tilltalas av Mumindalens eskapistiska idyll. Det första försöket till att förvandla Muminvärlden till tv-animation sker redan 1969 i Japan. Men på den tiden så hade man inte kanske så regelbunden kontakt under det att produktionen gjordes. Så när hon väl såg det slutliga resultatet av animationen så visade det sig att de hade ju tagit sig ganska stora friheter i Japan. Jag kände inte igen mina figurer. Det var helt främmande. För det första så hade de chockfärger och stora gapande munnar. Och de hade plötsligt blivit intresserade av pengar. De grälade med varandra. De hade stora slagsmål. De åkte med racerbilar och rymdraketer hit och dit. Och hon blev väldigt förskräckt och sen förbjöd hon distributionen av den här animationen utanför Japan. Att de fick visa den i Japan men ingen annanstans. Om jag minns rätt så skulle det göras 13 episoder eller någonting liknande. Och där tvistar man ju fortfarande idag om det fanns andra överenskommelser efter det. Därför att de lät nämligen producera långt över 100 episoder, 113 eller någonting liknande. Och drev igång en stor merchandising-verksamhet i Japan. Muminfenomenet växer sig massivt i Japan. Serien har aldrig visats utanför Japan, men för en hel generation japaner är det ändå den enda rätta tolkningen av Toves verk. Vi ska prata lite om hur det var i Japan när jag verkligen var berömd. Och Tuulikki sa ibland när jag hade varit tvungen att gå upp Gud vet vilken estrad och uttala Gud vet vad, att du tyckte lite om det i alla fall. Du gick hibba dig. Och det gjorde jag. Det är sant. 僕は1968年生まれなので、まさにその最初のムーミンアニメーションを見て育った口なんですよね。みんな見てたし、多分僕らの世代っていうのはムーミンって言ったらムーミンがまず頭に浮かんで、おそらく僕の年代の人っていうのは主題歌をほぼ歌えると思うんですよね。ねえムーミンこっち向いて
恥ずかしがらないで Ett nytt Mumin-fenomen föds i Finland då Toves vän, läkaren Pentti Eistola, hämtar ett litet Muminhus åt Tove. Nu föds nämligen tanken på att bygga en något större version av huset. Det byggdes under de många år och under många kvällar och rolig samvaro. Muminhuset får ett omfattande intresse. En livlig turnéverksamhet i hem- och utlandet sätter igång. För att leda projektet anställs den första verkställande direktören och syskonens öppna bolag omvandlas till ett aktiebolag. Om nu Muminhuset blir väldigt populärt och det blir mycket utställningar, så då ville man ju också ha någonting som skulle säljas i samband med den här utställningen. Då tyckte man att Christer, du som har merkantil utbildning och har skött vår bokföring, så kan inte du ta hand om det där. Och han satt ordning på kontrakterna och fick affären att löpa och ordna att det blev ett aktiebolag. Och Christer fungerade då som vd. Han skötte om det här som att gällde att åka runt i Finland och Norden. Det fanns en massa evenemang som ordnades och sånt. Där vi sålde då våra Mumin-produkter. Vi hade postkort, vi hade brevpapper och kuvert. Vi hade lite pennor, suddgummin. Ja, vi gjorde här bakom var jag sitter nu, så hade vi ett bilgarage. Där göt vi Muminfigurer i keramik. Vid samma tid görs en ny tv-produktion baserad på Mumintrollen. Denna gång gäller det en stop-motion animationsserie av Film Polski. För det här projektet blir Tove Jansson själv konstnärlig ledare. Den var mycket trognare, Muminböckerna. Och Tove var ju själv i Polen tillsammans med min pappa under ett par omgångar. Och sen var det här filmteamet också i Finland. Så att man får anta att det där samarbetet var mycket regelbundnare och bättre under den produktionen. Det var en av de bästa stop-motion-studierna i hela världen för stunden, den här Semafor. Jag ville skapa en tredimensionell känsla för den här produktionen. Man skulle inte ha möjlighet att göra en sån här animation idag. Det finns inte ekonomisk grund för att göra den så omfattande som den gjordes då. TV-serien väcker ett trevande licenstagarintresse i Norden. Pressagenterna på Bulls i Stockholm försöker förhandla fram nya licensavtal. Tove var inte särskilt trakterad på den tiden av att vilja ha licensiering egentligen. Och jag minns speciellt en gång jag hade träffat ett företag i Malmö som gjorde konfektyr. Och jag lyckades övertala dem, eller det blev som ett samtal, att de skulle göra en påse med lakrits där formade som muminfigurer, de här lakritsbitarna. Så när jag kom tillbaka till Stockholm igen så ringde jag till Tove och berättade den glada nyheten att nu skulle man samla ett licensavtal. Och det blev alldeles tyst i luren. Och så säger Tove, inte kan man nu äta Mumintroll eller? Tove var helt enkelt dödstrött på Mumintrollerna, och det var kanske Lasse också. Att det kändes en svacka, man var jättetrött, man orkade inte. Under 80-talet sjunker försäljningssiffrorna och tron på Muminfenomenet börjar vackla. Kuka nyt noita isonenäisiä valkoisia otuksia haluaisi kupille laittaa? Ei kuka niitä osta. Året är 1988 då den nyanställda produktchefen vid keramiktillverkaren Arabia i Helsingfors vill ge Muminfigurerna en ny chans.
Och då sa vår vd så att Anna tytön yrittää. Och det var ju nog då så att Mumin var en marginal, alltså en nischprodukt och ett nischkoncept från början. Inte var det ju så, inte älskar alla nu Mumin då. Trots tvivlen startas projektet och den finländska designern Tove Slotte får i uppdrag att formgiva en barnservis samt väggtallrikar och muggar med Mumin-motiv. Men att nu var jag ju jättenervös och i början visste jag inte alls hur man fick använda de här bilderna. För att man kunde ju inte bara ta en bild och sätta den på en mugg. De flesta bilder passar ju inte alls. Jag var hemskt nervös över vad Tove Jansson skulle säga. Och så frågade då Tove av Tuulikki vad hon tyckte om ett av de här faten. Och så tittade hon på det och så sa, först sa hon att det är ju du som är koloristen. Och sen sa hon att spelar det nu någon roll vad de har för färg egentligen? Att folk kommer ju ändå att använda de här bara som askkoppar. Vid samma tid som servisen planeras på Arabia kontaktar den finländska tv-producenten Dennis Livsson syskonen Jansson och föreslår för dem ett nytt ambitiöst animationsprojekt. Janssons var inte så pigga på att göra en animation därför att de var rädda att kontrollen skulle försvinna. Men på något sätt kunde Dennis övertyga om att kontrollen över och inflytandet i produktionen skulle kvarstå hos Janssons. Ett intensivt samarbete inleds nu mellan Dennis Livsson och Lasse Jansson. Kommunikationen sker över oceaner. Lasse var ju största delen av året på hans ö i Borgå. Och jag var i Hawaii. Och sen hade vi diskuterade hur ska vi nu kommunicera, hur ska jag skicka honom manuskript och hur ska jag skicka storyboards. Att han hade inte elektricitet på ön. Vi köpte en aggregat och faxmaskin till Lasse. Och sen kom vi överens att det var alltid klockan, om jag kommer rätt ihåg nu, 12:30 på dagen till 2:00 som han hade generatorn på, och då faxade jag alltid, och sen följande dag så faxade han tillbaka mig sen hans åsikter. Så här jobbar vi, från Hawaii till Borgå skärgård. De skickade över från Japan ett synopsis, sådana kortare grejer på 4-5 sidor som vi går igenom och ändrar på, godkänner eller säger att vi inte vill ha det. Och sen när vi har gjort det så kommer det då ett färdigt manuskript med alla repliker plus en storyboard med bilder på varje scen. Och såna här buntar får jag från Japan och det är då deras storyboard. Och där riktar de en slarvig bild för varje scen. Och sen beskrivet vad det står där på japanska, men gudskelov så skickar de ju också en engelsk översättning. Tove lita på Lasse 150%. Så att vad Lasse sa, det var bra, det var okej. Fast hon liksom ville se allt sånt här, att färgerna, hon ville se dem. Och figurerna och allt sånt här. Men sen resten lämnar hon åt Lasse. Den nya storproduktionen framskrider i full fart, men plötsligt, bara 4 månader innan tv-premiären, hotas projektet av den gamla japanska animationsseriens bakgrundskrafter. Den producenten som producerade första japanska serien, han kom med advokater och no deal. Vi har rättigheter i Japan. Det var en förfärlig historia och höll ju på att sätta stopp för projektet helt enkelt. Ett hasardspel sätter igång. 200 personer i Asien fortsätter med jobbet att färdigställa animationens kvarstående avsnitt medan juristerna förhandlar om serien överhuvudtaget får visas.
Ja, det var väldigt mycket på spel. Dels så skulle det ju innebära en ekonomisk katastrof för många som hade satsat i den här filmproduktionen. I mars, bara någon vecka innan seriens internationella tv-premiär, åker Bulls ägare Hjalmar Steinsvik från Stockholm till Tokyo för att förhandla fram en lösning. Det blev en typisk japansk lösning i det att Tsuyo fick en ersättning och för rättigheterna, och de fick också en royalty, tror jag, på intäkterna från det första året efter det att Telescreens filmer blev klara. I april 1990 får den nya animationsserien sin världspremiär. Och låg man i en tv-slott som var 5:30 när barnen i Sverige, eller jag kan tänka mig hela Norden, tittade på tv, då tittade man på barnprogram. Och att då ligga med en animation i det tv-blocket, då exponeras man mot i princip alla barn som överhuvudtaget fanns. Det var inga barn i en viss åldergrupp som missade 5:30-programmet på tv, barnprogrammet. 91, då rusade det iväg. Då liksom det blev en markant skillnad. När filmerna kom, animationen kom på 90-talet, då var det ju ett ramaskri bland bibliotekarier och kulturfolk, hur man kunde låta Mumin bli kommersialiserad på det viset. Förfärligt tyckte man det var. Och det där var ju på något vis, tyckte jag, Tove skötte väldigt bra, för det var ju hon som fick stå i skottgluggen för det där. Ibland säger man att filmen är bättre, ibland säger att det är alldeles åt skogen, att den boken var mycket finare. Men i det här fallet så tycker jag att det har gjorts ett mycket konstnärligt arbete. Det visade sig att då böckerna började sälja bättre också, och då blev även bibliotekarierna glada och förlagen. Så att det finns ett samband mellan det kommersiella och själen i Mumin, så att säga, och att man måste respektera, var och en del måste respektera, för det handlar om en balansgång. Den nya stora Muminboomen i början på 1990-talet infaller mitt under den ekonomiska depressionen som drabbar Finland speciellt hårt. 500 000 finländare har mist sina jobb. Under dessa tider besöker Tove Jansson Arabias fabrik i Helsingfors. Och vi gick runt där när de höll på att måla de här ögonen, och de satt de här dekalerna på produkterna. Och så åt vi lunch efteråt, och så sa hon hade nog aldrig riktigt tänkt på att det här skapar så mycket arbetsplatser. Och det här var ju då i början på 90-talet när Finland var inne i en djup depression. Och det var på något sätt väldigt viktigt, för att många gånger upp den här saken, att det skapar så mycket arbete åt folket. Me oltiin ajateltu, että me myytäisiin 10 000 muumitaloa. Ensimmäisenä päivänä, kun esimerkiksi Stockmannin tavaratalo sai, niin ne kaikki myytiin loppuun ja heillä oli varauslista. Efterfrågan är så stor att minuthandlarna erbjuder sig att finansiera ilfrakt med ett eget flygplan för att Muminhusen ska hinna fram till julförsäljningen i Finland. Näin me vuokrattiin sitten 2 Antonov-lentokonetta, jotka toivat 16 000 muumitaloa Suomeen. Että sinä vuonna myytiin 26 000 muumitaloa. Och det skojiga var ju då att vi kunde med vår egen verksamhet här, så kunde vi liksom samla lite kapital på hög och investera och börja dela ut dividender i bolaget. Och det var ju någonting som Tove och Lasse och Tuti och vi alla tyckte att det var väldigt skojigt, för att de hade ju inte så, som konstnärer så hade de ju inte så hemskt stora pensioner. Så det kändes liksom jävligt skojigt att kunna bidra till den biten. I början av det nya millenniet går Mumindalens skapare bort. Kort därpå dör också hennes bror och businesskumpan Lasse. Ansvaret för bolaget och hela fenomenets framtid flyttas nu över på följande generation inom familjen Jansson.
då blev den här balansgången mellan kulturarv och kommersialisering faktiskt riktigt satt på sin spets. Och även om man hade gått en sån här balansgång hela tiden så var den liksom kanske mindre svår när Tove levde, för hon hade sen naturligtvis full auktoritet att besluta vad som helst hon ville göra runt Mumintrollen och ingen ifrågasatte. Men efter 90-talet så måste det helt enkelt ske mer professionellt och etableras rutiner. Sofia Jansson sätter igång med att bearbeta en stilhandbok som definierar hur och i vilka sammanhang Toves skapelser får nyttjas. Då la vi om till att gå tillbaks till ursprungsmuming så att säga och utveckla det konceptet designmässigt. Det så att säga arv vi förvaltar är Toves, så det var ett väldigt enkelt val för oss. Muminfigurer licensieras allt mer inom designprodukter som riktar sig till en vuxen publik. Det blev så enormt stor försäljningsframgång för människorna. Köpte de åt sig själv. Åt sig själv hem, åt sig själv till jobbet. Och så när man hade tillräckligt många olika dekorer så kunde alla ha sina egna muggar. Så det blev liksom inte en barnprodukt. För då blir det ju målgruppen så hemskt mycket mindre. Utan det blev verkligen någonting för mig. Det får man inte säga, därför då kräver de att betala lägre royalty. Men det är ju ingen tvekan om att just Italas eller Arabias, som jag fortfarande säger, produkter har haft en väldigt stor betydelse. Och har det fortfarande idag. Det är ju det enorma volymer de säljer av det här. Och jag vet inte någon annan merchandisingprodukt som har lyckats så väl under så många år. Japan har Masaru Suzuki länge skapat textildesign utgående från Tove Janssons illustrationer. 一番最初にその依頼があった内容っていうのが、まあそのクライアントが言うにはそのムーミンっていうのはその可愛いとかそういうだけじゃなくて、すごく大人の人にもこう、好かれるようなそういうすごく大人っぽい世界観を持っている。本当にグラフィックデザイナーが見てもこうもうびっくりするようなそういうおしゃれな世界を醸し出したり、あとその小説の挿絵で描いた細密な絵とかはもう本当に僕実際実物をタンペレで見た時にはちょっと本当に腰抜かすぐらい驚いたぐらいやっぱりすごいこの緻密な世界観があっていろんなこう面を持っている。一辺倒じゃないいろんな魅力を持っているっていうのがすごく魅力だなと思いますけれどもね。Ett nytt kapitel i Muminfenomenets historia börjar återigen i England. Då förläggaren Mark Ellingham blir förtjust i boken Hur gick det sen? Och bestämmer sig för att ge ut den på engelska. Samma förlag publicerar också Tove Janssons romaner och böckerna säljer i 100,000-tals exemplar. Några år senare, i samband med en utställning av Toves serier i Bryssel, vill kuratorn Paul Gravett glädja sin vän, serietecknaren Dylan Horrocks på Nya Zeeland, med en länge bortglömd serieskatt. I knew how much he loved the Moomins, and I managed to track down a copy of this 1957 book. And I photocopied it and sent it to him in New Zealand. He was in touch with Seth, a very famous current Canadian comic artist, and Seth showed those photocopies to Chris Oliveros and Tom Devlin at Drawn and Quarterly, and from that, indirectly, but it just shows you how this little network of Moomin fans suddenly went, my gosh, there are all these strips. They hadn't realized that there was so much material that could be brought back into print in these lovely books. And from there, of course, the whole revival, the discovery of these Moomin strips took off. Det ökade intresset för Tove Janssons originalböcker har nu fått Moomin Characters-bolaget att satsa på en ny Moomin-bokserie för småbarn. Vi gjorde för
4-5 år sedan kanske den största sån här immaterialrättighetsaffären med Penguin Group som man från Finland har gjort just för en helt ny serie böcker. Och de har sålt i närmare 1,5 miljon exemplar. You could almost say it's like our cultural obligation to keep Moomin and characters of that stature in the collective mind's eye. The world is big and complex, but actually, you know, when it comes down to it, it's your friends, it's those simple relationships, those simple pleasures that I think, again, is sort of some essential quality that Tove found in the Moomins, and that, you know, children today deserve to have access to that, however you get them to access it. Like I say, whether it is through a game or a toy, you can feel that quality and that essential value there. And if that somehow pulls them back to the books, then that's only ever a good thing. Man kommer ändå tillbaks till det faktum att ingen skulle kunna ha gjort någonting om det inte var för att Tove en gång i tiden gjorde böckerna. Och sen har alla bidragit i mer eller mindre omfattning. Alltså, det är ju viktigt att se de olika rollerna också. Moomin Characters har haft rollen av att kontrollera upphovsrätten kring Moomin, bibehålla kvaliteten. Bulls uppgift har ju varit att så långt möjligt och inom de ramarna som Moomin Characters ger kommersialisera det. Också Moomin-animationerna är livskraftiga idag på den internationella tv-marknaden. Den nyligen restaurerade stop-motion-animationen har spridit sig till 10-tals länder. Och i oktober 2014 har en alldeles ny finsk-fransk samproduktion sin världspremiär. Moomin på Rivieran, en seriestripp från 1955, har förvandlats till långfilm. I och med att den kommersiella exploateringen av Mumintrollen genererar ganska mycket pengar idag, så måste man vara ganska noggrann med vad man gör. Vi liksom tillåter tolkningar och adaptationer av ett existerande material om vi upplever att det är bra. Moomin Characters, bolaget som Tove Jansson för ett halvt sekel sedan grundade med sin bror Lasse, har idag vuxit till en av Europas största förvaltare av licensrättigheter. Till bolagets huvuduppgifter idag hör att trygga kulturarvet och att se till att böckerna lever vidare även för kommande generationer. Hela tiden ges det ut originalböcker på nya språk och i nya upplagor. Vilket ju skulle, för mig i alla fall, signalera att kanske den här, så att säga, samlingen av produkter som finns idag de facto också leder till att folk hittar originalböckerna och går tillbaka till de här historierna som Tove skrev. Moomin-familjens framgångshistoria fortsätter.